Torbjörn Nilsson, kanske Sveriges bästa fotbollsspelare genom tiderna. Han kom från Jonsered 1975, 20 år gammal. Blev proffs i PSV Eindhoven 1976. Kom tillbaka till IFK Göteborg 8 månader senare. Proffs i Kaiserslautern 1982. Tillbaka i IFK Göteborg 1985. Det har sagts att Torbjörn kanske var för snäll för att lyckas som proffs. Man bör vara lite mer egoistisk än Torbjörn för att det ska gå riktigt bra. Ganska lik för en gångs skull. Torbjörn Nilsson får guldbollen 1982 som andra blåvita spelare efter Gunnar Gren. Torbjörn spelade 28 landskamper, gjorde 9 mål. Han slutade spela fotboll 1986 för att bli krögare och sedermera tränare. Sveriges sämst klädda fotbollsspelare på alla fester. Därför så vill vi överlämna lite grejer här. Vi hoppas att du kan se lite bättre ut. Varsågod. Du får den här också. Vi önskar inte grattis utan något annat. Vad som helst. Bara inte grattis. Jag hoppas du får så jävlig dag som möjligt. Ja, ska vi äta frukost nu eller?